Ja, tjena vloggen. Det är ju så man säger. Jag har ju checkat lite grann nu på YouTube hur man vloggar och så här. Jag hatar det här egentligen. Det är den där stofilen som står där borta med pannlampan. Det är hans jävla påhitt det här egentligen. Jag är helt oskyldig på det här med vlogg och grejer. Jag har ju precis, jag har inte ens digital tv. Nej, hur känns det Amanda inför kvällens andra vlogg här och kåsa-test med mörkerkörning och allt? Jo, det känns bra. Men det är ju alltid spännande när man ska sitta i skogen när det är mörkt och ingen kompis att träna med. Det blir liksom, ja, handben och långa säcken. Så det blir kul. Känns det bra att få åka lite upp i Lottefors här på sträcka 2? Det är ju en fantastisk sträcka med oerhört mycket sten. Liksom. Det är bra. Alla som åkte SM vet ju vad roligt den är. Och när det regnar klockan 8 en kväll så här. Det är fina förhållanden. Ja, som vi sa förra avsnittet så skulle vi testa lite KC-ljus och den här stora halogenlampan där som jag hade tänkt mecka på Amandas hjälm. Den har hon släckt, verkar det som. För jag hittade inte på den här om dagen. Så det blir väl att köra de beprövade GV Light-lamporna. Alltså Gunnar Wågs LED-lampor. Det är rampen på, eller? Rampen ligger på, han vet. Nu kommer den, Anna. Ja, nu kommer han nog gugga själv. Kåsar även nummer ett i bollen. Fast ja, eller ja, nummer ett är väl jag. Han har väl inte varit... Har inte varit två någon gång i alla fall. I just want to move on, so I have got to be strong. I know I have to go on, that's why. And now I know what to do, although I know it hurts you, but I just can't follow through. Vad tycker du om mörkerkörning? Ja, mörkerkörning, det är väl inte mina favoriter egentligen. Alltså det blir ju helt annat. Det är spännande. Men det är nog nytt liksom att åka i skogen så här. Fast man känner till banorna som man åker på. Jag ser inte alls lik när det är mörkt, så det är ju jävligt. Mm. Men du har kört ett varv nu på SP2an. Yes. Hur gick det? Ja, sträcka 2 på SM. Den är ju... Ja, som den är. Sten överallt. Och jag kan säga att det ser inte bättre ut efter vart SM heller. Det är desto värre. Och det står vatten, så det regnar konstant i flera veckor. Så det är blött. Så det är kåsa säkert, kan man säga. Du har kört kåsan förut, eller? Ja, jag har kört 2015 och 2016. I Uddevalla var ju brutalt, om man säger så. Det var riktigt kåsa för det. Och det var tufft. Så jag fick ju bryta efter första nattsträckan, för då var jag ungefär, var klockan 2 på natten och jag var ganska ensam i skogen. Kom jag till mål och de frågade, vill jag åka ut ett varv till? Men då måste jag vara lika snabb som Jocke. Och jag bara, nej, jag får nöja mig här. Jag kommer ett varv, mer än många andra. Så. Yes, men vad var det förra året? Då tog du runt, va? Ja, då tog jag runt. Fjärde tjejen tog sig runt, så alltså det var ju sagolik tävling. Det var lite brött och kärr och man skulle åka med dubbdäck, så det var ju häftigt. Är det dubbdäck den här kåsen också? Det kommer bli dubbdäck i Enköping, så det är skönt att veta redan nu att det kommer bli. Och det hjälper till mycket med rötter och... Ja. Du har inte dubb på nu? Nej. Nu kör vi utan. Några veckor till, så ja. Kör vi utan dubb. Hur går det med elen? Ja, jag vet. Jävla bök, hålla på och testa och krångla med allting. Men vad gör man inte för att ha lite bättre material? Vad gör ni för nu? Nu har du fått prova olika lamporna, de nya.
som vi sa att vi ska prova idag. Så nu är vi på att koppla dem lite. Vi ser resultatet. Yes, ni ska jämföra då, eller? Ja, jämföra mot Gunnars nya lampor. Och yes. Den gamla lampan som vi har haft tidigare, den har lyst ungefär som Ledics lampan har gjort. Jag tror den här är lite, jag tror den här är lite vassare faktiskt. Snäppet värre till. Vi hoppas. Det är en Ledics killer. Vad tyckte du om ny lampan? Känns bra. Det har varit en helt annan ljusbild. Det har varit lite mer... Man ser alla färger i skogen. Så vad heter det? Det är ett helt annat Kelvin-tal. Det är det som gör det. Mm. Approved. Ja, ah, låter ju bra det. Då vet jag, kan jag jobba vidare på det. Har du gjort en sån riktig fastkörning som du minns? Du sitter fast i cykeln då? Kraschade en gång så jag tappade bort cykeln. Nej. Jo, jag slog runt fram länge i träsk och så var allt kolsvart. Och så sen kryper jag omkring där och letar cykeln. Vet jag. Kolsvart och ser ingenting. Fann du den? Ja, jag hittade den. Jag letar efter den fortfarande. Nej då, då hade jag ju dränkt den i träsket där. Då, så jag fick ju vända den upp och ner, skruva ut tändstiftet, pumpa ut, krama ur luftfilter, för den var ju fullt i vatten. Hade du någon lampa då? Nej, jag gick och meka på känn då. Lampan gick ju sönder i vurpan om inte han var trasig innan. Spännande det. Ja, sen pumpade man och kickade runt cykeln där och fick ut vatten i cylindern och så här. Sen sparkade gången och åkte han. Nej. Ja, det var ju det. Han dog på målgången, målrampen, när jag körde upp där och misstände några gånger och sen fick jag aldrig igång. För er som har missat det så var det ju straight rhythm i helgen också. Ja, det var ju ganska bra. Viss skillnad mot novemberhåsan som vi egentligen ska fokusera på. Så att vi glider väl över på det lite hastigt sådär. Man kan säga att det är skönt att sitta i soffan nu efter träningspassen vi har fått till nu. De här dagarna som har varit. Så det känns skönt att sitta och kolla lite. Ja. Ja, hur känns det tycker du? Har du fått någon bättre feeling i Kåsakärlen? Men det har jag. Det är som jäkligt kul. Men det blir spännande just för att se hur brött det är i skogen. För jag tror det är jäkligt brött. Antagligen är det samma än i Enköping. Så. Jo, så här, men det är väl... Är det, som då, det var en gammal Kåsa där från Avesta, om inte jag missminner mig allt för mycket. Som sa till mig när jag åkte junior att det, så att det står vatten i spåret. Då finns det botten, för annars har vattnet sjunkit bort. Mm, oftast. Ja, lite så är det väl egentligen. Lite så är det. Nej, jag tror inte det är så på kärnorna va? Nej, inte på en myr. Det är så att det är bara svart. Det är bara svart hår med bara vatten. Då kanske man har lite själv att där är det kanske... Det finns kanske botten, men det är ganska djupt säkert. Ja, nej, men hur som så kommer det skapa lite här i alla fall. Mm. Och lysa har till, så det är väl bara finjusteringar kvar. Ja. Man får till. Jag ska på filen på en annan jämnbåge. Jag ska flytta lamporna lite grann så man får baklampen lite mer, tror jag. Och det är ju inte den stora halogenlampan som sitter på. Utan det är mina två små jag har. Ja, men de här två små... Eller det är ju tre lampor egentligen på benen nu. Två, ja, det blir det. Ben stor och så två små. De där två små då, det är egentligen... Det ser nästan ut som sådana här halogenlampor man körde med en gång i tiden. Börja på 2000 där. Så att... Ja, så är det där. Och så... Ja.
Nästa vecka, då kör vi rejäl kåsaträning. Då blir det böka och stöka i skogen och lyfta antagligen. Om jag känner dig rätt vart du drar ut mig i skogen. Så kan jag nog tro det. Då kör du ju fel om du får lyfta. Jag ska försöka undvika. Ja, nej, men det är det som Anna säger. Men vi ska försöka köra någon slags minikås här med dem. Med motionärer och då... Det blir nog i alla fall 3-4 timmar effektiv åkning så att säga på dagen och det dubbla på natten. Så att hoppas inte de motionärer som ska vara med och åka titta på bloggen för den delen, för då kanske du får åka själv, kanske du får åka själv in färdigt. Ja. Så jag tror det blir bra. Ja, det tror jag. Det kommer bli bra. Köp det.